Min forskning är inriktad på den stora gruppen barn och ungdomar med en allergisjukdom. Då vill jag både titta på varför barnen blir allergiska, men också vad det innebär att leva med en allergisjukdom. När man är kring 18 år, då ska man ju föras över från barnsjukvården till vuxensjukvården. Och då för barn och ungdomar med allergisjukdom så är det en stor risk att de här ungdomarna tappas bort i vården. Så det vill jag med vår forskning hitta modeller för hur den här vården kan förbättras av den gruppen av barn och ungdomar. En sak som jag älskar med att vara på sjön, det är känslan av frihet. Det är luften, det är himlen, det är farten. Jag gillar farten. Vi åker mycket båt och då är det min roll att navigera. Som lärare är det ju samma sak. Man vill ju lotsa doktoranderna framåt och ge dem mera kunskaper. Man vet vart man ska, man pekar ut kursen. Ibland går det bra, rakt fram, snyggt. Och ibland så blir det mera snirkelkloligt och ibland går man på grund. När det gäller forskningen så vill jag absolut ta fram den här modellen, överföringsmodellen, för att förbättra den här överföringen mellan barn- och vuxensjukvård. Det är en dröm. Thank you.